Hej! Den här filmen kommer vara lite annorlunda. Inte så mycket natur, ingen eld, inget koka kaffe. Jag ska presentera Vangelina, min bil alltså. Jag har gjort en presentation av henne för något år sedan. Men det har hänt ganska mycket. Framförallt på den tekniska utrustningen sedan dess. Så att jag tänkte gå igenom, visa de tekniska lösningarna. Även presentera hur hon ser ut inuti för er som inte har träffat henne så ordentligt tidigare. Just när det här spelas in så är vi utanför Söderköping. Vi står vid ett naturreservat. Det är massa andra människor här ute och promenerar idag. Det är jättefint här. Men det här ska bli roligt, så häng med! Och hon är inte nytvättad och inte nystädad på något sätt. Det har regnat igår så att det mesta av leran har faktiskt sköljts av här under natten. Det var ju praktiskt. Men jag ska börja med att städa lite här inne. Det är muggar och jag har inte diskat idag ännu. Så jag börjar med att städa. Så, jag har diskat färdigt. Det tar inte så lång stund att diska och städa när man bor på kanske, 8 kvadrat. Och då har jag ju inte räknat med att jag har städat golvet, för det har jag inte gjort. Och ni som är känsliga får hålla för öronen nu. Det var länge sedan jag skakade av mattor och filtar som ligger på golvet för att förhindra kallraset under vintern. Så fort det blir en riktigt varm vårdag så ska bilen storstädas, för att som sagt under vintern så då behöver man bara täta till alla kallras och drag som är överallt och sen så får det ligga. Så det är dammigt om man tittar på nära håll, men vem gör det? Inte jag i alla fall. Småstädat, tillräckligt för att vara representabel för en närmare titt. Men jag tror jag ska börja ute i hytten faktiskt. Jag börjar framifrån och går bakåt. Och vem är då Vangelina? Jo, hon är en Fiat Ducato från 1996. Hon har gått ungefär 18 500 mil. Bodelen är en Deathleff. Hon har 116 hästkrafter tror jag. Godkänd i besiktningen för en månad sedan. Hon är fantastisk. Hon bara går och går och går. Jag har absolut fixat lite med henne. Jag hade lite problem med styrningen under hösten. Eller det har pågått under en längre tid. Men i höstas i alla fall så fixade jag till det. Bytte fjäderbenslagringar, drivaxel, spindelled. En massa saker. Så nu är hon som en dröm att köra. Jo, och jag gjorde också en hjulinställning. Det var välbehövligt. Det hade nog mycket med saken att göra också. Så, men ja, vi börjar med att kika in i hytten då. Gnissla lite om gångjärnen. Och det får man leva med. Vad har vi då för tekniska saker här i hytten? Det mesta syns inte. En liten sak som syns är här på väggen mellan stolarna sitter min landströmsladdare. Den är från Victron och är på 20 ampere. Den jag hade innan gick sönder och den var väl från 1996 den också, så att det gjorde inte så mycket. Nu har jag en ny bra landströmsladdare som laddar bra mycket snabbare än vad den gamla gjorde. De här sladdarna som går in här är dels till invertern och det här är 230-kabeln från invertern. Det här är alltså fjärrkontrollen till invertern och det här är 230-sladden från invertern som går in i bodelen. Invertern som sitter här framför förarstolen. Jag vet inte vad det är för märke på den ärligt talat, men den funkar. Det är huvudsaken. Den är i alla fall på 1500 watt, så mycket vet jag.
Under förarstolen sitter ett litiumbatteri på 150 ampere från svenska batterilagret SBL. Det har ett sånt här värmeelement i. Det blir ju kallt i hytten och man ska inte ladda litiumbatteri i minusgrader. Men just det här batteriet har ett inbyggt värmeelement så att när jag sätter i landströmskabeln i bilen då kickar först värmen igång och värmer upp batteriet om det är kallt. Och innan det börjar ladda. Mycket, mycket fiffigt. Den har en inbyggd shunt och en app då där jag kan se procent, förbrukning. Ja, de sakerna man brukar kunna se i shunten. Det här är mitt vintertäcke hopvikt. Det bor här framme i hytten också så att det alltid är tillgängligt. Jag har ett par ihoprullade fårskinn som jag kan lägga på stolen ifall det är lite kallt och dragigt. Här är hållare för telefonen och här är min backkamera. Här är ett litet reseminne från Zambia när jag reste med rosa bussarna i Afrika. Och den där lilla blomman har jag väl fått av Peter tror jag. Och här framme måste jag sträcka mig lite här. Inte så snygg, men väldigt praktisk. Man kan liksom ha hårknuten eller hästsvans eller någonting uppe ur det där hålet där uppe. Den här modellen är väl från typ 80-talet eller någonting. Fast den här är faktiskt ganska nyköpt. Men mycket, mycket praktiskt. Jag tycker inte om att ha keps på mig, men den här kan jag ha när jag kör. Min rattmuff, den har jag faktiskt på året om. På vintern är den ju väldigt skön. Men det här är en present från min pappa en gång i tiden. Så det är lite nostalgiskt och sentimentalt. Den är säkert, den är lika gammal som jag har haft körkort. Alltså drygt 30 år. Men den är i ett fint skick än så länge så den får hänga med. Jag tycker den är fin och skön att hålla i. Jag har även en sån här 12 volts fläkt. Den är skön på sommaren att rikta mot mig om det blir väldigt varmt. Och eftersom min defroster i bilen inte riktigt fungerar så blir det imma på rutorna när jag ska köra iväg. Så kan jag koppla in den där också en stund innan jag kör. För att lättare få bort imma på insidan av rutorna. Bakom förarplatsen sitter min gasolkoffert. Och här investerade både jag och Peter tidigare i höstas en fast gasolflaska som vi kan tanka LPG i. Det var dyrt, men vad skönt att inte behöva plocka ut gasolflaskorna varje gång. Vi har sparat en sån här för att det här är alltså en vanlig P11. LPG finns ju inte överallt. Så vi har valt att ha en sån här som reserv. Men det är den här vi använder. Här sitter munstycket. Här skruvar man på en liten adapter som kranen sen stoppas i. Och sen så stänger man den där och sen är det liksom klart. Ingenting som ska plockas ur. Väldigt smidigt. Vi är väldigt, väldigt nöjda med det där. Hade velat ha 2 flaskor. Men som sagt, eftersom LPG inte finns överallt så vill vi inte bli stående heller. Och byta eller fylla på vanliga P11, det går ju nästan överallt. Fortsätter runt bilen. Här är utloppet till värmepannan. Luckan till toaletten. Här går landdelen in. Och här nere har jag mitt yttre garage. Det är ett litet lås där, ett litet lås där bak. Som man öppnar, så är det ett genomgående förråd. Det är inte speciellt högt, det är bara ett par decimeter på högsta stället. Men man kan förvara åtminstone långa, smala saker där. Elkabeln bland annat ligger ju där, lättillgängligt. Bak på bilen har jag min cykel, min elcykel. Jag älskar min elcykel. Det är så roligt. Jag är så glad att jag har den. Den hänger på ett cykelställ som jag fick hjälp med i höstas att byta ut. Och det är ett sånt som man kan veva ner. Nu ska vi se om man ser. Ja, där inne sitter själva
linan som fälls ner så att säga. Och ett litet plastskydd för att skydda cykeln mot all smuts som dras upp. Den väger nästan 20 kilo eller över 20 kilo med batteri. Men det är värt att ha den. Andra sidan, här är mitt lilla garage. Motsvarande lucka på andra sidan. Och sen har vi gått ett varv. Här är ventilationer till kylskåpet. Och så har vi dörren då. Då är det dags att gå in igen. Och där hänger nyckeln så att jag alltid vet vart jag har den. Här är ena soffan. Under den förvarar jag min frysbox. Syns den? Där är den. Jag har en termometer här under för att jag ska veta ungefär hur varmt det är. Så att den inte står onödigt varmt. Den är full med mat. Jag är supernöjd med den där. Det är inte mer än någon vecka sedan som jag satte igång frysen. Jag har inte haft den på hela vintern för att den har dragit alldeles för mycket ström. Men nu börjar livet återvända i och med att solen laddar mina solpaneler och det börjar räcka till. Får köra lite också för att kompensera, men sådär i alla fall. Så att när jag ska komma åt frysen, då gör jag ju bara sådär. Nu tittar vi på min andra soffa. Jag har tagit bort kuddarna därifrån. Den här mellanväggen jag har, som ni ser, den sitter lite i vägen för att jag ska kunna öppna hela luckan här. Under den här i alla fall så har jag min dieselvärmare. Jag ska se om ljuset är tillräckligt här inne för att den ska ses. Nej, kolsvart va? Här sitter i alla fall displayen till den. Här på väggen ovanför soffan där dieselvärmaren är har jag min lilla sambandscentral. Här är min solcellsregulator. Här nere sitter en liten wifi-modul till den som är kopplad till en app i telefon så jag kan se hur mycket energi solpanelerna ger. Det här är en strömbrytare och här sitter min externa antenn och router kopplad. På den där längst ner så är dieselvärmaren kopplad. Här under går kabeln till frysboxen. Och sen löper den bakom panelen här och ner i soffan där frysboxen står. Mellan sofforna här har jag en liten hylla. Tangentbord, högtalare, vattenflaska, min lilla skräplåda som finns i alla hem. Diverse saker, bra. Här har jag även mitt bord. Till vardags står det lutat sådär. När jag kör spänner jag fast det med en sån här, ja, en sån där. Lite svårt att göra med en arm. På väggen ovanför här sitter min display till trumapannan. Själva trumapannan sitter inne i garderoben. Här är min garderob. Eller snarare så sitter pannan i skåpet under garderoben. Där sitter den. Varmvattenberedare och själva värmaren. Hur det funkar vet jag inte, men det fungerar. Jag har varmvatten och jag har värme. En trappa upp har jag ju då min garderob. Den ser ut så där. Jag har valt att ha såna här klädförvaringar. Det blir lite mer överblick. Fast jag har så lite kläder så har jag ändå för mycket kläder. Jag har även en liten klädhängare här. Från de tidigare ägarna. Men det är smidigt att kunna hänga av sig kläderna där på kvällen när jag går och lägger mig. Och går och lägger mig, det gör jag ju alltså här. Här är min säng. Den är ungefär 1 meter bred vid huvudänden. Smalnar av lite. Och är cirka 60 nere vid fotänden.
Man kan se lite här att madrassen är sned. Eller skuren kanske man säger. Under sängen finns det också 2 stora förvaringslådor. Men jag har ingenting där. Där går värmerören ifrån trummavärmaren så att jag föredrar att ha värmen fritt cirkulerande. Och då var vi inne på köket. Det är inte så stort, men det har allting jag behöver. 2 brännare, en väldigt liten avställningsyta och en diskhov. Såklart, med vattenkran. Jag har en färskvattentank på 100 liter. En gråvattentank på 80 liter tror jag. En kökslåda. Min sax har försvunnit för några dagar sedan. Om det är någon som är synsk möjligtvis och kan tala om för mig var jag har lagt saxen. Tala gärna om det. Här under har jag min soptunna och förvaring. Plastpåsar, disktrasor, handdukar med mera, med mera. Och här är mitt kylskåp. Den här metalliska ytan är dekorplast som jag har limmat dit själv. Och här är mitt kylskåp. Jag hade ingen lampa, men jag har satt dit en sån USB-laddad lampa med rörelsesensor. Den sätts på när jag öppnar kylen och stängs efter en stund. Och sitter med ett litet magnetfäste. Jag lägger en länk i videobeskrivningen till den som eventuellt är intresserad. Jag har även 2 sådana här utfällbara brickor. De sitter på utfällbara konsoler för att utöka bänkytan lite grann. Jag har även en motsvarande på andra sidan. Men den fungerar också mycket som skräpsamlare, fruktskål, våtservetter, ljushållare. Men de är väldigt, väldigt flitigt använda som ni ser. Eftersom den enda bänkyta jag har är ju här. Jag kan ju göra så här också. Om jag plockar bort alla saker och gör så här så har jag en stor bänkyta. Och så här gör jag när jag transporterar mig. Då fäller jag ner allting här. Men eftersom man antingen ska laga mat eller behöver vatten så är det lite opraktiskt att ha det här stängt. Det skulle ju vara då man ibland kan jag, oj förlåt, det smäller här. Ibland kan jag göra så här, stå och hacka grönsaker till exempel och tillreda maten. Men oftast så blir det att jag har uppfällt så här när jag står still och jobbar här på skärbrädan. Det funkar det med. Ovanför köksbänken har jag 2 skåp. Här är mitt skafferi. Och här har jag kastruller och muggar. Ovanför bordelsdörren har jag min lilla kryddhylla. Den här mellanväggen som ni ser, 4 cm tjock, består av plywood och Kingspan isolering alltså. Fick hjälp av en kompis att bygga den här i höstas. Den består av 2 sektioner. Den här ska sitta hela året. Den här, det är en skarv där. Den här kan jag ta bort när det blir varmt ut igen. Och lägga upp på loftet där jag har min förvaring. Så jag kan gå in och ut ur hytten. Nu får jag ju gå ut och gå runt. Men det är det värt för att den har gjort ofantligt mycket för inomhusklimatet i bilen under vintern. Den isolerar väldigt, väldigt bra mot kylan som kommer i hytten. De här hängarna här visade sig vara perfekt bredd. Som en dörr. De är tänkta att hänga på en inomhusdörr. Eller vad kallas det? Så att de här är superbra. Vidare till mitt loft som gömmer sig bakom filten här. Eller egentligen är det ett fårskinn. Fårskinnsfilt. Här uppe har jag min förvaring. Funkar även som kylskåp så här års skulle man kunna säga. Ser ni hur det ser ut? Mycket saker. Och här är jättekallt så fort jag öppnar här då forsar kallluften in i hytten så att jag ska stänga till igen. Och sen är det förvaring ovanför soffgruppen. 4 stora skåp. Samma runt sängen. 3 stora skåp på långsidan.
och ett stort skåp längst där bak. Och bakom spegeln som hänger där gömmer sig mitt badrum. Kanske ska tända lite här inne. Så här ser det ut. Det ser jättestort ut för att det speglar runt alla håll och kanter. Jag skulle vilja göra om det här, plocka ner det här fake-kaklet och göra någonting lite modernare av det här. Och här har jag bott sedan hösten 2020. Jag visste ju inte då att det skulle bli mitt permanenta hem för lång tid framåt. Men det är det bästa som har hänt mig. Jag älskar det här. Friheten, flexibiliteten, att ha nya utsikter nästan varje dag. Och bo så här litet, det är jätteskönt. Man har inga ansvar, eller det är klart att jag har ansvar. Men jag kan inte få något strömavbrott. Jag har stormat. Stormen Otto har ju pågått i helgen. Jag kan inte få strömavbrott. Åtminstone inte av väderorsaker på det sättet. Jag har ingen elräkning, vilket är ju fantastiskt. Allting är mycket mindre. Jag har väldigt liten vattenförbrukning. Det som kostar egentligen, det är mat och bränslet i bilen. Och det är ju inte billigt, det vet vi. Men jag kan ju å andra sidan påverka hur mycket jag kör. Så det här är ett fantastiskt sätt att leva. Jag älskar det. Jag kan inte tänka mig att bo på något annat sätt. Under lång tid framöver åtminstone. Jag tror jag har gått igenom allt. Hytten, köket, sängen, badrummet, garderoben, pannan, soffan, vad som finns under sofforna, lite om förvaring. Har jag glömt något? Nej, jag tror inte det. Det finns alltid saker man vill göra. Jag skulle vilja måla om. Men å andra sidan, det är sånt himla jobb så att jag har egentligen accepterat och lärt mig att tycka om inredningen här. Orkar inte måla. Jag har ju bytt batteri här nyligen. Det gjorde ju enorm skillnad. Det skulle jag ha gjort från början. Lite som batteri. Jättebra uppfinning. Landströmsladdaren är ganska ny. Jag har min dieselvärmare. Jag har solcellsregulatorn. Jag har solcellpanelerna. Det är 2 paneler förresten där uppe. På vardera 250 watt. Så 500 watt solpaneler har jag. Jag har en inverter. Ja. Vad mer behöver man? Jag har allt jag behöver. Som jag nämnt tidigare. Jag har allt jag behöver. Det finns ingenting som skulle få mig mer lycklig i prylväg. En fantastisk känsla att känna så. Skulle det vara så att jag ändå har missat någonting som du känner att du är nyfiken på, ställ en fråga nedanför i kommentarerna så ska jag göra mitt bästa för att svara på den. Jag hoppas ni har tyckt om den här filmen och presentationen av Angelina. Ge mig en tumme upp, skriv gärna en kommentar och såklart prenumerera. Och vill ni hjälpa mig ytterligare och få den här kanalen att växa så fortsättningsvis stäng inte av reklamen. Får man be om det? Jag vet ju att det är... YouTube handlar ju om reklampengar. Och det är lite fult att prata om pengar som svensk. Men ett enkelt sätt det är att låta reklamen rulla. Om det inte är de här halvtimmesreklamerna som de stoppar in ibland. Det är helt galet. Men är det de här korta små reklampauserna på 1 eller 2 minuter, några sekunder. Då brukar jag göra den tjänsten åt den som har kanalen jag tittar på. Jag låter reklamen rulla. Jag gör en kopp te, jag gör en kopp kaffe. Jag ställer mig upp och rör på mig lite. Passa på att göra någonting. Och på så sätt så stöttar jag den som driver kanalen som jag tittar på för tillfället. Så det är en jätteenkel sak att göra. Och ni gör mig en jättetjänst genom att inte hoppa över reklamen helt enkelt. Stort tack för att ni har tittat. Och på återseende. Vi ses i nästa film.